Ni har precis presenterat försvarsberedningen och det görs historiskt stora satsningar på försvaret. Hur ser ni på finansieringen? Ja, den har vi varit kritisk mot därför att den är obefintlig. Vi har ju velat föra då en diskussion om hur finansierar vi det här. De har ju avvisat det från SD-högerregeringen. Vi har ju föreslagit en beredskapsskatt som en del av finansieringen. Och den skulle ju riktas till de högre inkomstskikten och de stora kapitalvinster. Ni är oroliga för att försvarssatsningarna ska gå ut över vården och skolan. Hur allvarligt är det? Ja, det är klart att det är inte bra om vi får en sån utveckling. För vi har ju stora behov inom både vården, skolan och omsorgen. Så att, det är ju det vi vill undvika. Och vi tycker att det är rimligt att de som har bäst ställt också får vara med och betala av det här. Socialdemokraterna förespråkar ju att gå tillbaka till ett balansmål i statsfinanserna. Får ni något gehör från andra partier kring det och hur skulle det påverka försvarsfinansieringen? Ja, det har ju inte fört några diskussioner om finansieringen hur den skulle läggas upp, så att jag har liksom ingenting att säga om hur en försvarsfinansieringsdiskussion skulle kunna utfalla, mer än att jag kan säga att de har lovat att de ska ha någon sorts diskussionstillfälle om detta. Men jag vet ingenting om substansen i det. Ni föreslog ett statligt delägarskap i Saab, men Wallenbergsfären har sagt nej. Hur ser ni på det? Ja, jag vet inte vad de har sagt på den punkten riktigt. Däremot kan jag väl säga så här att ett statligt delägarskap i Saab, det skulle innebära en ökad stabilitet inför framtiden. Vi har från samhällets sida gått in med så stora ordrar i det företaget ända sedan 1937. Och samtidigt befinner vi oss i ett läge där försvarsindustrins förutsättningar delvis är under omvandling. Och det vi vill åstadkomma, det är ju ungefär samma sak som i England, Frankrike, Finland men även Norge. Att staten har sig ett delägarskap eller en gyllene aktie som gör att viktiga strategibeslut som kan påverka sig av den nationella säkerheten, att vi har ett inflytande över dem. Och då är det så att Saab, de har alltså ansvar för både ubåtsproduktionen och för stridsflyget och för sensorer. Och det är ju intimt kopplat till kärnverksamheter i svensk försvarsmakt. Hur ser insynen i Saab ut idag? Ja, vi gör ju de beställningar som vi då gör. Vi kommer överens om det och det är ju någonting helt annat än om du skulle liksom vara med och ta ansvar för bolagets framtid.